Biffarna, ja. Du, ni är allsvenska nu. Vad tänkte du efter de två första matcherna, två förluster inledde ni med? Vad tänkte du då? Division 1. Så var jag. Men det är sånt här liv man får leva med. En gång till. Det är sånt där man får leva med när man håller på med det. Ja, men jag tyckte vi gjorde en skitmatch nere i Växjö. Sen tycker jag vi gör en bra match mot Assyriska. Sen tyckte jag faktiskt vi hade tagit några steg i varje match. Och vi är absolut värda det här. Det är värda, tycker jag också. Nu hör vi grabbarna prata om stämningen, känslan, atmosfären. Det är mycket kärlek mellan varandra. Och en trivsel, en hög trivselfaktor. Är det det som är grunden till en del av det? Det är en stor del i det hela. Harmoni är oerhört viktigt när man håller på med det här. Och man träffas ju så många timmar om dagen och ska umgås och bo på hotell och träningsläger och allting. Så det är klart att då gäller det att man har harmoni och trivs. Det är du som skapar den harmonin förstås? Nej, det tror jag de spelar ju själva. Ja, men det har vi hört förut här. Jag har hört det på dem att de trivs med varandra. Ja, men det är som vi säger, det är jätteviktigt att de gör det och ser framåt. Har du tänkt ut någon gata som är lämplig att uppkalla efter dig? Jag tycker här torget verkar bra. Åkerby torg? Ja, inte så dumt. Nej, det är inte så dumt det. Nej, ja, du vet ju sista frågan till var en. Pass. Pass. Vadå? Du blir inte kvar? Jag har ingen fråga. Sista frågan är alltid, blir du kvar till nästa säsong? Vi hoppas det. Det hoppas jag också. Tack så mycket.